Lektion 1. Bra vänskap. Hej Anna, vad tror du gör en vänskap stark? Hej John. Jag tror att förtroende är avgörande. Utan tillit är det svårt att öppna sig för någon. Håller med. Dessutom tycker jag att det är viktigt att stötta varandra i tuffa tider. Ja, att ha någon att stödja sig på kan göra stor skillnad. Har du vänner du kan lita på? Definitivt. Jag försöker finnas där för dem lika mycket som de är för mig. Det är en tvåvägsgata. Helt klart. Jag bråkar inte ofta med mina vänner. Hittar du det också? Ja, att hålla kommunikationen öppen hjälper till att undvika missförstånd. Rätt. Plus att vara ärlig om känslor kan förhindra konflikter. Absolut. Och ibland kan lite humor lätta upp stämningen och lösa upp spänningar. Lektion 2. Att reflektera över historien. Morgon Anna, har du någonsin tänkt på hur historien formar vår nutid? Hej John. Ja. Det är fascinerande att se tillbaka på händelser och se deras inverkan idag. Exakt. Till exempel är Japans historia rik, men också förbryllande på något sätt. Vad tycker du? Jag tycker att det är spännande. Förändringarna under de senaste 50 åren har varit betydande. Ja, den snabba moderniseringen vid sidan av traditionella värderingar skapar en intressant dynamik. Det gör det verkligen. Ibland känns det som en kamp mellan att behålla kulturen och att omfamna förändring. Rätt. Det är viktigt att hitta balans. Vad tycker du är den viktigaste lärdomen från historien? Jag tror att det är viktigt att lära sig av misstag. Det hjälper till att förhindra att de upprepas. Absolut. Att förstå vårt förflutna kan vägleda oss mot en bättre framtid. Lektion 3. Kulinariska äventyr. Hej Anna, jag såg dig prova ett nytt café. Hur var det? Hej John. Det var härligt. Jag beställde en unik maträtt som jag aldrig har haft förut. Det låter spännande. Jag älskar att prova nya platser. Det känns alltid som ett äventyr. Ja, det kan vara så roligt att utforska olika kök. Vilken är din favorittyp av mat? Jag är ett stort fan av italiensk mat. Smakerna är rika och tröstande. Italienska är utsökt. Jag tycker om thailändsk mat för dess balans mellan sött och kryddigt. Absolut. Varje kök har sin charm. Föredrar du att äta ute eller laga mat hemma? Det beror på. Att äta ute är bra för att prova nya saker, men matlagning kan vara terapeutisk. Jag känner likadant. Det är något speciellt med att laga en måltid med färska råvaror. Lektion 4. Grön tumme. Hej Anna, jag märkte att du har många växter. Vad älskar du med dem? Hej John. Jag älskar sukulenter. De är så lite underhållsvänliga och vackra. Det är sant. Jag tycker också att de är fascinerande. De finns i så många former och färger. Exakt.
Dessutom kräver de inte mycket vatten, vilket gör dem lätta att ta hand om. Har du en favorittyp av sukkulenter? Jag älskar echeveria. Dess rosettform är fantastisk. Hur är det med dig? Jag tror att jadeplantan är min favorit. Det sägs ge lycka. Det är en rolig tro. Att ta hand om växter kan också vara mycket givande. Definitivt. Det är som att vårda en liten bit av naturen i vår hem. Lektion 5. Hitta det vi behöver. Hej Anna, har du letat efter den där boken du nämnde? Hej John. Ja. Jag förstår att det kan vara lättare att hitta en fysisk butik som säljer det. Det kan vara en bra idé. Ibland känns det mer tillfredsställande att surfa personligen. Exakt. Att söka online kan vara frustrerande, särskilt när ingenting verkar dyka upp. Har du kollat lokala bokhandlar? De har ofta gömda pärlor. Jag har inte ännu. Jag brukar glömma dem. Har du någon favoritbokhandel? Ja, det finns en i närheten med en mysig läshörna. Det är en perfekt plats att tillbringa en eftermiddag. Det låter härligt. Jag tycker om platser där du bara kan koppla av och läsa. Rätt. Dessutom kan du ofta hitta rekommendationer från personalen. Det är som att ha personliga guider. Det gillar jag. Det gör upplevelsen mer personlig. Har du någonsin hittat en bra bok på det sättet? Ja, jag upptäckte en gång en fantastisk mysteriroman på det sättet. Det var en Pids Turner. Lektion 6. Framtidsambitioner. God morgon, Anna, vad vill du bli när du blir stor? Hej John. Det finns så många val. Jag kunde se mig själv vara en rektor som min far. Det är ett utmärkt val. Det måste vara inspirerande att gå i hans fotspår. Ja. Jag beundrar hur han påverkar elevernas liv. Har du ett drömjobb? Jag har alltid velat bli författare. Att skapa berättelser verkar så givande. Det är fantastiskt. Att skriva kan föra människor till olika världar. Exakt. Dessutom möjliggör det kreativitet och självuttryck. Vilka ämnen gillar du mest? Jag älskar engelska och historia. De berättar båda så intressanta historier. Det gör det. Att förstå historia kan ge bra sammanhang för att skriva, tror du inte? Lektion 7. Fika. Hej Anna, jag märkte att många tycker om fika på jobbet. Vad tycker du? Hej John. Ja. Det är ett trevligt sätt för anställda att varva ner och umgås. Jag håller med. En del åker dit för ett mellanmål medan andra föredrar att läsa tidningen. Exakt. Det är fantastiskt att se hur en enkel paus kan öka moralen. Har du något favoritcafé? Det finns ett mysigt ställe i centrum som serverar de bästa bakverken. Det är svårt att motstå. Det låter läckert.
Jag älskar att prova olika bakverk samtidigt som jag dricker kaffe. Har du någonsin testat att baka själv? Det kan vara en rolig aktivitet. Jag har. Bakning kan vara ganska avslappnande, men det är stökigare än jag förväntat mig. Sann, men doften av färska bakverk gör det värt besväret. Lektion 8. Idrottssponsring. Hej Anna, har du märkt hur många företag som sponsrar sportevenemang? Hej John. Ja. Det är fascinerande hur varumärken blir synonyma med sport i världsklass. Exakt. Sponsring främjar inte bara varumärken utan stödjer även idrottare. Jag tror att det hjälper idrottare att fokusera på sin prestation utan ekonomiska bekymmer. Rätt. Det kan göra en enorm skillnad för nya talanger. Följer du någon sport? Ja, jag älskar basket. Energin under spel är otrolig. Samma här. Spänningen smittar av sig särskilt under slutspel. Definitivt. Dessutom är det alltid inspirerande att se idrottare prestera på sitt bästa. Det är det verkligen. Det motiverar många människor att sträva efter sina egna träningsmål. Lektion 9. Lost and found. Morgon Anna, har du tappat något viktigt nyligen? Hej John. Ja. Jag kan fortfarande inte hitta mitt favoritarmband. Det är frustrerande. Jag kan tänka mig. Har du anmält det någonstans? Ibland hjälper det. Jag har inte ännu. Jag funderade på att kontrollera borttappade på kaféet jag besökte. Det är ett smart drag. Många lämnar in förlorade föremål där. Exakt. Jag hoppas att någon hittade den och lämnade in den. Håller tummarna. Det är alltid vett att kolla innan du ger upp hoppet. Sann. Har du någonsin förlorat något värdefullt? Jag tappade en gång min plånbok, men som tur var fick den tillbaka. Det var en sådan lättnad. Lektion 10. Lokala smaker. Hej Anna, förresten, har du några lokala favoritrestauranger här? Hej John. Absolut. Det finns ett litet italienskt ställe som gör den bästa pastan. Det låter läckert. Jag älskar italiensk mat. Vilken är din favoriträtt där? Jag kan inte motstå deras skaldjurslinguine. Det är så smakrikt och fräscht. Hur är det med dig? Jag är ett fan av risotto. Om det är gjort bra kan det vara himmelskt. Definitivt. Tycker du att det är bättre att äta ute eller prova att laga mat hemma? Var och en har sin charm. Att äta ute är roligt, men matlagning kan vara ett kreativt utlopp. Jag håller med. Dessutom kan matlagning hemma vara hälsosammare och mer ekonomisk. Exakt. Försöker du någonsin att återskapa rätter från dina favoritrestauranger? Det gör jag. Ibland lyckas jag, men andra gånger smakar det inte riktigt likadant. Men det är en del av det roliga. Att experimentera i köket kan leda till överraskningar.
Lektion 11. Skydda det som betyder något. Hej Anna, har du någonsin tänkt på vad du skulle göra för att skydda dina nära och kära? Hej John, det är en djup fråga. Jag tror att det är viktigt att ha planer på plats. Hur är det med dig? Absolut. Jag tror att kommunikation är nyckeln. Om något händer bör alla veta vad de ska göra. Jag håller med. Och hur är det med våra ägodelar? Tycker du att det är klokt att investera i säkerhetssystem? Definitivt. Ett bra säkerhetssystem kan ge sinnesro. Dessutom hjälper det avskräcka potentiella hot. Exakt. Jag har också läst att enkla saker som bra belysning kan göra skillnad. Har du också hört det? Ja, välupplysta områden avskräcker ofta oönskade gäster. Det är intressant hur små förändringar kan öka säkerheten. Rätt. Och att lära våra barn om säkerhet är avgörande. Vilken tycker du är den bästa åldern att börja? Jag skulle säga runt 5 eller 6. Barn kan lära sig grundläggande regler och förstå vikten av att vara säkra. Det låter rimligt. Dessutom ger det dem möjlighet att ta hand om sig själva, även på små sätt. Exakt. Allt handlar om att skapa medvetenhet och ansvar från ung ålder. Lektion 12. Samtal om mångfald. Morgon, Anna, har du någonsin haft konversationer om HBTQ+-ämnen? Hej John. Ja, jag tror att det är viktigt att diskutera dessa frågor öppet. Absolut. En av imamerna jag träffade i december 1990 var på TV strax efteråt. Det är intressant. Hur gick det samtalet? Det var upplysande. Han delade perspektiv på inkludering och acceptans. Det är jättebra. Jag tror att förståelse av olika synsätt hjälper till att överbrygga klyftor. Helt klart. Dessa diskussioner kan utmana stereotyper och främja empati. Jag håller helt med. Det är viktigt för samhällen att känna sig trygga och uppskattade. Exakt. Samtal kan inspirera till förändring och bygga förståelse över tid. Lektion 13. Reflektera över arv. Hej Anna, har du tänkt på begreppet arv? Hej John. Ja. Det är fascinerande att tänka på vad vi lämnar efter oss. Jag tror att det kan ses som en synd vi begått mot oss själva om vi accepterar den som sådan. Det är en tankeväckande idé. Hur tolkar du det? Jag tror att om vi inte erkänner våra handlingar missar vi lärdomar för framtida generationer. Exakt. Att acceptera våra misstag kan leda till tillväxt och förbättring. Rätt. Det är avgörande att lära av det förflutna för att bygga en bättre framtid. Ja. Hur vi reflekterar över vårt arv kan påverka våra beslut idag. Absolut. Det är en kraftfull motivator för att göra meningsfulla förändringar i våra liv. Lektion 14. Förberedelser för intervjuer. Morgon, Anna, funderade du på frågor att ställa till intervjuaren? Hej John. Ja.
Jag har brainstormat några för att visa mitt intresse. Det är jättebra. Att ställa genomtänkta frågor kan verkligen göra intryck. Exakt. Jag vill veta om deras företagskultur och tillväxtmöjligheter. Det är viktiga ämnen. Det visar att du bryr dig om din framtid där. Ja. Jag tycker också att det är bra att fråga om det dagliga ansvaret. Helt klart. Att förstå förväntningar hjälper till att tydliggöra vad jobbet innebär. Exakt. Det kan också hjälpa mig att avgöra om det är rätt passform för mig. Absolut. Intervjuer är en dubbelriktad gata, de är lika mycket för dig som dem. Lektion 15. Att resa genom historien. Hej Anna, vad tycker du om att besöka länder med rik historia? Hej John. Jag tycker det är fascinerande. Varje plats har sina egna berättelser och lektioner. Exakt. Lärdomarna från 1900-talet har format vår värld idag. Ja. Att förstå att historien kan ge värdefulla insikter om aktuella händelser. Rätt. Det är som att gå igenom ett levande museum när du besöker historiska platser. Jag älskar den analogin. Har du ett favoritland du skulle vilja besöka för dess historia? Jag har alltid velat besöka Grekland. De gamla ruinerna är otroliga. Grekland är fantastiskt. Jag skulle älska att se Parthenon och lära mig om forntida mytologi. Absolut. Att resa kan fördjupa vår uppskattning för olika kulturer och deras arv. Lektion 16. Spara klokt. Hej Anna, vi borde definitivt försöka spara lite pengar till våra kommande planer. Hej Johan, jag håller helt med. Det är alltid smart att ha en budget i åtanke. Rätt. Jag är säker på att vi kommer att hitta allt vi behöver utan att spendera för mycket. Absolut. Har du tittat på några lokala erbjudanden eller rabatter? Ja, det händer en del bra försäljningar i helgen. Det kan vara ett bra tillfälle att handla. Det låter lovande. Jag älskar när butiker har röjningsevenemang. Jag också. Det känns givande att hitta kvalitetsartiklar till ett lägre pris. Ja. Dessutom låter det oss utforska nya butiker som vi kanske inte brukar besöka. Exakt. Shopping kan vara ett äventyr när vi letar efter fynd. Lektion 17. Språkinlärningssteg. Morgon Anna, jag hörde att du planerar att anmäla dig till en språkkurs snart. Hej John. Ja. Det är ett bra steg mot att förbättra mina färdigheter. Absolut. Att lära sig ett nytt språk kan öppna så många dörrar. Exakt. Jag är glad att få kontakt med nya människor och kulturer. Har du ett specifikt språk i åtanke? Jag vill lära mig spanska. Det är så allmänt talat och användbart. Bra val. Spanska kan vara otroligt roligt och uttrycksfullt att lära sig. Jag håller med. Dessutom kommer det att hjälpa mig när jag reser till spansktalande länder.
Helt klart att resa blir ännu mer berikande med språkkunskaper. Lektion 18. Historia och förvandling. Hej Anna, har du någonsin tänkt på de utmaningar som ex-fångar står inför? Hej John. Ja. Det är intressant att se hur många som blir respektabla nybyggare. Absolut. Många av dem börjar nya liv och bidrar positivt till samhället. Det är inspirerande. Det visar att förändring är möjlig med beslutsamhet. Rätt. Men den nästan fullständiga bristen på hjälp från regeringen kan vara nedslående. Det är sant. Stödsystem är avgörande för framgångsrik återintegrering. Exakt. Samhällen kan spela en viktig roll för att hjälpa dem att hitta jobb och stabilitet. Ja. Det är viktigt att skapa en miljö som främjar tillväxt och acceptans. Absolut. Alla förtjänar en andra chans att trivas. Lektion 19. Upptäck avlägsna öar. Morgon, Anna, visste du om den där lilla ön långt från Nya Guinea? Hej John. Ja. Det är fascinerande hur isolerat det är. Över 4000 kilometer bort. Rätt. Det är fantastiskt att tänka på hur unikt dess kultur måste vara. Definitivt. Sådan isolering kan leda till distinkta traditioner och livsstilar. Har du någonsin tänkt på att besöka avlägsna platser som det? Jag har. Tanken på att utforska orörd natur och träffa lokalbefolkningen tycker jag är spännande. Samma här. Det är som att kliva in i en annan värld. Exakt. Dessutom är det en chans att koppla av från våra snabba liv. Absolut. Sådana upplevelser kan vara livsavgörande och minnesvärden. Lektion 20. Att reflektera över historien. Hej Anna, vad tycker du om ämnet slaveri i historien? Hej John. Slaveri är ett av de brott som djupt påverkade samhället. Absolut. Det är en mörk del av vårt förflutna som måste erkännas. Ja, och att förstå det hjälper oss att lära oss om jämlikhet och rättvisa idag. Rätt. Reflektion över sådana frågor är avgörande för tillväxt och läkning. Jag håller med. Det är viktigt att utbilda andra om konsekvenserna av sådana handlingar. Exakt. Medvetenhet kan leda till positiva förändringar och förhindra att historien upprepar sig. Ja. Samtal om dessa ämnen är avgörande för en bättre framtid. Absolut. Det är ett delat ansvar att hålla dialogen igång. Lektion 21. Navigera transport. Hej Anna, finns det några specifika busstider du behöver veta om? Hej John. Snälla. Jag skulle gärna vilja veta schemat för helgen. Naturligtvis. Jag tror att bussarna går varje halvtimme under dagen. Det är bekvämt. Tycker du att det räcker med tid för resenärer? Jag tror det är speciellt för populära rutter. Det möjliggör flexibilitet.
San. Har du någonsin använt kollektivtrafik för att utforska nya platser? Ja, jag tycker att det är ett bra sätt att uppleva en stad som en lokal. Absolut. Dessutom kan det vara mer ekonomiskt än taxibilar. Rätt. Och det är en möjlighet att träffa intressanta människor på vägen. Lektion 22. Vandringsäventyr. Morgon, Annan, tycker du om att vandra någon gång? Hej John. Ja. Det är något uppfriskande med att vara i naturen. Absolut. Utsikten kan vara hisnande. Lagar du mat också efter en vandring? Det gör jag. Det känns givande att förbereda en måltid efter en lång vandring. Det låter tillfredsställande. Vilken är din favoriträtt att göra? Jag älskar att göra matiga soppor. De är perfekta efter en kylig vandring. Mumse. Jag gillar att grilla grönsaker och kött för en rökig smak. Det är en bra idé. Det ger en fin touch till matlagning utomhus. Definitivt. Att laga mat utomhus kan vara en rolig del av äventyret. Lektion 23. Shoppingpreferenser. Hej Anna, har du funderat på att välja bekvämligheten med online-shopping? Hej John. Sant. Det är så enkelt att surfa hemifrån. Exakt. Men tror du att tegelbutiker fortfarande har sin charm? Ja. Det är något speciellt med att fysiskt bläddra och prova saker. Jag håller med. Dessutom får du omedelbar tillfredsställelse när du köper något. Ja. Och det är trevligt att stödja lokala företag också. Absolut. Det hjälper samhället att blomstra. Vad föredrar du? Jag tror att jag tycker om en blandning av båda, beroende på mina behov. Det är vettigt. Balans är nyckeln i dagens shoppingvärld. Lektion 24. Hitta lugnet. Morgon. Anna, slappnar du någonsin av genom att lyssna på lugnande musik? Hej John. Ja. Det låter som ett bra sätt att ladda om. Absolut. Det kan skapa en så fridfull atmosfär. Jag håller med. Vilken är din favoritgenre för avkoppling? Jag älskar akustisk musik. Det är så lugnande och skonsamt. Det är trevligt. Jag föredrar naturljud ibland, som regn eller havsvågor. Det är bra val. De hjälper verkligen till att minska stress. Ja. Jag använder ofta musik för meditation också. Det är en underbar övning. Det förstärker upplevelsen av mindfulness. Lektion 25. Birchside Getavajs. Hej Anna, jag har hört att Oceanviewin är trevligt. Hej Johan, det har jag också hört. Det är precis vid stranden, eller hur? Ja, det läget måste vara fantastiskt för strandälskare. Absolut. Att vakna upp till havets ljud skulle vara fantastiskt. Helt klart.
Det är en perfekt plats för avkoppling och roliga aktiviteter. Vilken typ av aktiviteter skulle du vilja göra där? Jag skulle älska att testa kajakpaddling eller bara slappa i sanden. Båda låter bra. Jag skulle förmodligen njuta av strandyoga vid soluppgången. Det låter uppfriskande. Ett perfekt sätt att börja dagen vid havet. Lektion 26. Prisvärda flykter. Hej Anna, jag letade efter badorter. Är det dyrt att bo i Grekland? Hej John. Nej, det är rimligt prissatt med många tillgängliga alternativ. Det är fantastiskt att höra. Vilka typer av boende kan du hitta? Du kan välja mellan lyxhotell till mysiga pensionat. Det låter som en bra variation. Ingår måltider på många ställen. Vissa resorter erbjuder ofta all inklusive paket som är bekväma. Det är till hjälp. Det gör budgetering enklare för resenärer. Exakt. Dessutom kan du njuta av det lokala köket utan att behöva oroa dig för kostnader. Perfekt. Att äta lokal mat är alltid en höjdpunkt på resan. Lektion 27. Navigera transport. Hej Anna, vad tycker du om restriktioner för kollektivtrafik i främmande länder? Hej John. Det kan variera mycket beroende på land, eller hur? Exakt. Vissa platser har omfattande system medan andra är begränsade. Det är sant att det är viktigt för resenärer att ha en god förståelse för lokala transporter. Ja, det kan spara tid och pengar, särskilt i storstäder. Har du några tips för att åka kollektivt utomlands? Jag rekommenderar alltid att skaffa en transportapp för att hålla reda på scheman och rutor. Det är smart. Det gör navigeringen mycket lättare. Definitivt. Att vara förberedd kan förbättra reseupplevelsen avsevärt. Lektion 28. Lektioner i motståndskraft. Hej Anna, jag har funderat på hur utmaningar lär oss motståndskraft. Hej Johan, det är så sant. De ger oss utrymme för förbättringar. Exakt. Varje bakslag kan vara en språngbräda till tillväxt. Ja. Det är viktigt att se hinder som möjligheter. Har du upplevt en utmaning som lett dig motståndskraft? Jag har. Att lära sig en ny färdighet var tufft, men det byggde upp mitt självförtroende. Det är inspirerande. Det är fantastiskt hur vi kan lära av våra kamper. Absolut. Att dela dessa erfarenheter kan också uppmuntra andra. Definitivt. Vi bör alltid påminna oss själva om att vi kan övervinna utmaningar.